Vi ska fortsätta och till viss del haka i föregående föreläsare. Lite grann hur det kan se ut i praktiken när en ny person kommer till en plats där man är väldigt säker men också nyfiken och utforskande över sin egen hembygds kulturarv. Årets förtjänstmedaljörer, Torbjörn Enberg och Rosbjörn Gorban, ska få chans att berätta lite mer om sitt arbete i Harads. Och det ska de göra tillsammans med Hembygdsförbundets ordförande Jan Nordvall i ett samtal här uppe. Jan, finns sekreterare? Här är jag. Generalsekreterare, förlåt. Just det. Ordförande. Jag får lämna över ordet till dig. Tack så mycket. Vår ordförande sitter faktiskt på första bänk här, så att Birger Svanström. Tack för det. Jag vill bara ge en liten kort introduktion. Jag kan be Rosby och Torbjörn komma upp med en gång på scenen. Så att ni får visa er. Nu har ni visat er igår och vi ska ju strax gå ner igen eftersom vi ska titta på en film. Jag hoppas ni har haft ett bra höstmöte. Jag önskar jag hade kunnat vara med. Ett väldigt intressant program. Sveriges Hembygdsförbund fyller 100 år i år. Det här är en stor folkrörelse. Riksförbundet fyller 100 år. Vi har många föreningar som är äldre än så faktiskt. Folkrörelsen har vuxit de här 100 åren och är Sveriges största kulturarvsorganisation och miljöskyddsrörelse. Det är roligt att Riksantikvarieämbetet också kan uppmärksamma det här lite grann med det här seminariet. Det är lite speciellt år för oss det här överhuvudtaget, jubileet. Vi har lagt väldigt mycket tid på det. Och det är särskilt roligt också att förtjänstmedaljen har kunnat fördelas till Rosby och Torbjörn för att också uppmärksamma Harads hembygdsförening. Tack för det. Det här seminariet ska ju på något sätt genom att uppmärksamma det här men också ett annat projekt som vi har jobbat med i 3 år vid det här laget kunna visa på vägar framåt för hembygdsrörelsen. Hur vi kan ta emot inflyttare i hembygden, hur föreningar kan engagera sig i det och hur vi också kanske kan engagera ungdomar i den här rörelsen. Så det är spännande. Men som sagt, vi ska börja med den här filmen och jag tänkte att ge er möjlighet att kort presentera vad är det vi ska se. Det är 10 minuter ur en längre film, eller hur? Ja. Ja, tack så jättemycket. Och jag vill att säga att det är stor ära för mig att vara här. Och vet du, jag visste jag kan prata lite svenska, men jag kan inte förklara själv för svenska. Därför I say it in English. You know, it's a long story, but at a short, it's our presentation. Now it's a long time that I work on the film, and I didn't expect that. So when I see, oh, I can make a film about my life and about everything that happened for me, I think, oh, it's good to tell about that. It's not a trailer. It's a kind of material that I have in the film. It's 10 minutes, and it's divided to 3 parts. What happened in Iran, what happened in for my case as an asylum seeker in Sweden, and what are you doing in, what I did in the Hembygds training. So it's a 3-part and 3 minutes for each part. So it's about 10 minutes and 40 seconds. Mm. Yeah. Tack så mycket. Tack. Vi kör 10 minuter film och sen så ska vi ha ett samtal kring filmen. Ja, det var det. Har ni vant er vid ljuset? Man tänder ljuset efter filmen så sitter man och blinkar lite grann. Det som slår mig med den här filmen är ju att jag har umgåtts väldigt mycket med de här frågorna. Hur kan en hembygdsförenings sysslande med
någonting som är väldigt liksom platsanknutet och personligt och ofta ganska sentimentalt och nostalgiskt. Så. Hur kan det vara en angelägenhet för människor som kommer från någon helt annanstans? Så. Det där är en nyckelfråga för hembygdsrörelsen. Ofta så har man ju känt att jag har hembygdsföreningar för att kunna möta upp utmaningar i samtiden. Det kommer flyktingströmmar från hela världen. Ja, då måste väl hembygdsföreningarna syssla med någonting annat än vad de gör. Men hur ska det gå till? För det som driver medlemmarna i hembygdsföreningarna, det är ju just det här intresset kring sin egen historia och kring platsens berättelse. Och här blir ju frågan egentligen, hur kan du som kommer från Iran och den resa du har gjort relatera till Torbjörn och Harads, den platsen och de minnen och den nostalgi som finns där? You know, when you are have to leave your country and you love it, and especially you love your birthplace, is a very very different and very very hard. And when you know that you should live in exile maybe for your rest of life, you can choose that you want to be like a stranger here, or you want to rebuild yourself with the new identity. Because I in Iran, I'm work like some of you in very multifunction. I've been a very multifunction guy in different area, the film, cinematheque, in the university at the same time with different business and in the university. And it's changed immediately. And I feel that I'm completely useless in heart. So everything will be changed. So I think with myself it's good. I cannot be like a stranger. I need to rebuild my identity again. And you know, if you cannot start your connection with the new society, something's very strange happen in your mind. You live in the past time, and the past is starting to shining more in your brain. You know, after 1 years or 2 years, you feel, oh, your birthplace was an utopia. It was amazing. And you know, the brain changed little by little and little by little, and it's happened for a lot of immigrant and refugees, because they haven't been a very religious guy, or they haven't been a very patriotic guy in their countries, but when they came here, the past started to shine. So you should keep it keep it away. You should think with yourself, okay, nostalgia can be dangerous, because you feel, oh, I lost everything, and I start something new. And you know, for rebuild a new identity, you need a new material. You cannot rebuild it with the old material, the old nostalgia, the old memories. We have a software and hardware. This hardware is your job. Maybe you buy a Volvo, you go to IKEA, so you eat a shotballar, but it's only hardware, but your software needs to change. So you need some memory. You need some nostalgia. And you know, I think, you know, because my lovely friends in immigration board sent me to the north for 4 years, I didn't have anything, only time to sitting and thinking. I think deeply about the meaning of nostalgia and how you can rebuild the nostalgia and what's the stage. And if we have a time after that, I can talk a little bit about how you can make it with the new material. So if you don't want to be lived in past, you need this material. So that's why it's very important to have a new one. Men du då, Torbjörn, jag förstår, du har ju under flera år egentligen tagit liknande kontakter med människor som kommer just som invandrare till bygden. Ja. Du är folk från länder över hela världen som du har haft kontakt med då. Men vad är det som driver dig i det här? Ja, på vilket sätt du har en tro på att
Det här sysslandet med det förgångna i Harads är någonting som är intressant för människor som kommer långt ifrån. Ja, alltså inte bara det. Alltså om vi tänker på inflyttare som du hade ett ord tidigare, så för naturella svenskar så kanske de kommer dit på grund av arbete. Och de kommer inte undan. I ett litet samhälle som har 500 invånare så är det väldigt okomplicerat och nära. Man möter varandra hela tiden. Det finns en mängd föreningar som de kommer in i på grund av sitt arbete och sin familj och sin fritid. Men för asylsökande då, vi har ungefär 120-130 asylsökande, då lärde man sig ju snabbt att det var ju, om vi säger tre ord, då, språk, arbete och kultur, så handlar det ju om språk och arbete hela tiden. Och arbete kunde vi inte ge dem. Språket kunde vi ge dem och det ger vi fortfarande. Vi har ett projekt som heter Klondike där vi jobbar väldigt mycket. Och då lyfte jag upp kulturen lite grann på andra plats där. Och försökte att blanda med det genom de evenemang som vi har. Jag berättade igår här tidigare om att vi har tagit in några pojkar från ett HVB-hem och hjälpa till på ett sommarkafé. Och det var så gripande då, en vacker sommardag i juli, när jag sitter med en afghansk pojke på 17 år. Och vi sitter och pratar på sin svaga lilla svenska, så säger han, så berättar han när jag frågar, men hur har du kommit till Sverige? Jag förstod att han var hasard. Då har han ju inga pengar och ingen ställning där. Jag har gått till Sverige. Jag har vandrat till Sverige, berättar han. Genom kanske Kazakstan och jag vet inte, Iran och så vidare. Och det där grep mig väldigt mycket. Det sitter vi på Laxholmen i Harads i godan ro och pratar med en ung man på 17 år som har vandrat till Sverige, till friheten. Och vi får dela vår kultur. Han skär gravad lax till mackorna där i Harads. Men blir hans berättelse också en del av Harads berättelse sen då? Vi får hoppas det. Du tänker vi om behöver han, ju språket. Ja, men du tänker om man stannar kvar och så. Kan man i framtidens hembygdsböcker läsa den här berättelsen om ynglingen som vandrade? Jag får försöka ta med det. Ja. Men han har ju ett minne. Han har ju ett nytt minne mot kanske många andra ungdomar som inte får det. Nej. I det större staden eller i samhället. Men sammantaget, de här personliga kontakterna som vi får och relationerna är ju oslagbara. Det tror jag öppnar upp kulturen. Och jag kan ju bara prata utifrån min lilla by och vår förening, men vi försöker på olika sätt, men jag kan inte räkna upp alla aktiviteter, att engagera dem. Nej. De nya svenskarna här. Nej, vi är tyvärr väldigt begränsat med tid där, men det här är ju, jag menar, många av de flyktingar som kom till Sverige, de placeras ute i landet på små orter. Där hembygdsföreningar ofta är starka också. Men är hembygdsföreningarna också bra på att engagera? Känner man sig som man kommer, som du, Rosby? Är en hembygdsförening liksom ett öppet sammanhang att gå in och också bli medlem i? Den frågan har jag egentligen till er båda. Så, för att det lokala föreningslivet har en väldigt stor betydelse, inte minst ute på landsbygden, för att hjälpa till och integrera och välkomna människor som kommer då som flyktingar. Men ja, har du känt att hembygdsföreningen är någonting privat, eller är det någonting du kan gå in och också påverka? It can be, there is a two option, a diplomatic answer. And I'm good. but here we work with something that we like. We work with culture. But so I want to do, if I have a time, I like to say some things before. Okay. So and I complete the first section of my speech. You know, so I think if you want to make a nostalgic feeling, you should think deeply about your favorite, because the favorite has a there is a connection between your favorite list and nostalgia. So I start to thinking what really I like about Harads, which guys, which
home, which street, but there is only two. So you can choose between this one or that one. But you know, you have to stay here because you know, in immigration they have a computer, the carrots is a name with the number, and you are a number, the computer matched you two to each other. So I try to think about that, and it leads to, and I talk with asylum and said, what do you really like in Harrods? What's your favorite class? And said, oh, the Harrods, really. Yeah, the favorite. And they didn't think about it can be possible to think, even in these options, you can think about the favorite, because however, we want to live more comfortable. But about the second part, you know, to be honest, I guess the different culture has a different capacity to absorb the new idea. When I compare, for example, the Anglo-Saxon culture with the Scandinavian culture, I feel that the Anglo-Saxon culture is, I guess maybe, it's a big word, I know, maybe the capacity is more. At least it seems like that. And when you see it at the Canada, even UK and Australia, they are multicultural, really multicultural. And another reason, of course, maybe they have a lot of reason, maybe because they get immigrants, not only refugee. And when you go only get a refugee, it's a different when in comparison when you get a refugee and immigrants. I don't know, it's a big deal. But another thing is, I guess, the capacity of the culture is important. Two things. Another thing is, I guess it's very optimistic if we think we can mix every culture with each other. And I guess it's like a chemical material. You cannot put everything in mixer and push the bottom. And the asylum seeker, there are not, some of them are very good, or they can represent their culture, but some of them are not best guys to represent the culture. So the people shouldn't think in Sweden that the guys that came from this country, there are necessary, there are, they can represent their culture. So, you know, the situation is very different when you come to country as an asylum. But last things about, so we should think about the how we can extend the capacity to absorb more. Uh-huh. And if it starts here, it can go to every place, even the hembygdsförening. I didn't see hembygdsförening in Sweden. I have been only in the hembygdsförening in the Harrods, so I cannot talk generally. Oh, but about the Harrods, you know, I guess for most of them, the hembygdsförening is the poetic way that I describe it. Is they like a temple. That they have a funeral about the past time that it's gone, and you know it's like for example this does the holy things and I like it, so that's why I do it like that. But you know, so and the youngest one have only 70 or maybe 65, so I cannot expect them to be involved and give it to, for example, the guys that, because everything they show it like that, and it's right, you know. So I guess they are conservative, and if they want to survive in the next 20 years, it should be changed. And at first, they should have a connection with the younger generation as Swedish guys. Then they can think about the new Swedish guys. And finally, I can say, no, I don't have a time. No, väldigt, väldigt kort svar från dig på den frågan egentligen. Då. Vad kan hembygdsrörelsen och andra som jobbar ideellt och engagerat kring kultur och arv och ta emot människor från andra länder och så? Alltså, vad kan vi lära av det här exemplet? Vad är den viktigaste läxan? Jag tänkte på en sak. Jag kan skicka med ett litet förslag. Jag vet inte om det är nytt för er, men vi har under ungefär 10 år haft byavandringar. Så vi väljer ut en by varje år som vi åker till. Vi kan väl kalla det stadsvandringar då. Och mitt förslag är ju det att om man kan prova att göra det, man har en duktig guide som har läst på historien, man lägger upp det lämpligt geografiskt, man bjuder in då inte bara sina medlemmar utan vidgar inbjudningskretsen till nysvenskar, till andra där, och försöker få dem med. Och så gör man en intressant vandring i det här närsamhället som det handlar om. Jag tog med mig faktiskt ett exempel här från Lillån förra året, som jag kan låta er titta på i pausen, de som är intresserade. Byn där vägen började, inte slutade.
vad det står. Och om man får med dem, om man kan göra såna här vandringar, så tror jag, förutom att man får veta om nutid och dåtid, så får man ju relationer till guiden och andra som går med. Mm, mm. Och då öppnas det upp kontakter, och personliga kontakter är ju oslagbara. Mm. Annars så förharas förhållanden, så har vi bara asylsökande. Ingen stannar ju i Haras i princip på grund av EBO, utan man åker vidare. Så därför är det ju sex månader, åtta månader eller fyra år undantagsfallet. Så därför måste jag ju bolla just det vidare med integration av asylsökande. Ja. Vi har några kvarboende. Men... får se hur länge du får bolla då. Jag får tacka er här så länge då. Alltså, allting handlar ju om möten på något vis. Och i ett möte, i bra möten, så går man ju halva vägen till mötes, som man säger. Så. Men tack för er. Okay. Tack. Tack. Och då skulle jag också vilja presentera vårt lilla projekt. Inte så litet, det har pågått ett tag. Det var lite trögt i början, men den här flyktingströmmen under förra hösten satte lite fart på det här projektet. För att vi upptäckte att vi faktiskt kunde använda de här pengarna vi hade fått från Svenskt Friluftsliv också för att ta emot... Det var väl ensamkommande flyktingungdomar bland annat som har varit del i en del av de här aktiviteterna. Jag ska inte stå mer om det för att ta upp tid, utan vi presenterar då Victoria Hallberg som jobbar på Sveriges Hembygdsförbund som konsulent, och Gabriel från Indal utanför Sundsvall, och Fadi som bor i Österåker utanför Stockholm, Åkersberga, eller hur? Och Victoria får då presentera det här projektet. Det ska finnas ett litet bildspel som går igång då. Bra. Det är redan på gång. Och jag tyckte vi fick en väldigt fin övergång här från tipset om landskapsvandringar. Tack för det. Det har vi gjort. Det finns mycket kvar att göra förstås. Men det är bland annat det som det här projektet handlar om. Att vandra tillsammans. Ungdomar och hembygdsföreningen. När de har gjort det så blir de så här. Unga hembygdsambassadörer. De får diplom, och två av våra ungdomar, de planerade att starta en guideutbildning, eller en guideföretag menar jag, i Vårby gård. Men jag vet inte hur det har gått med det. Jag ska presentera projektet lite kort. Det handlar alltså om att ungdomar och hembygdsföreningar tillsammans gör en studiecirkel om hembygdens landskap. Det innehåller förstås lokal historia, men både samtid och framtid. Det är inriktat på friluftsliv. Vi har delfinansiering i det här från Svenskt Friluftsliv. Och det är ju utifrån ett landskapsperspektiv. Vi jobbar ju mycket med den europeiska landskapskonventionen. Vi tar upp allemansrätten och guideteknik. Syftet med projektet är att ta tillvara ungdomarnas engagemang för sin hembygd, för det finns där. Vi behöver bara mötas, hitta varandra och låta det blomma fram. Vi vill skapa ökad förståelse och medvetenhet om den lokala historien och hur den påverkar vår samtid och vår framtid. Och för att förstå så måste vi också titta bakåt. Det vet alla som sysslar med historia. Vi vill skapa möten mellan generationer och människor. Bidra till ett ökat friluftsliv. Bidra till ökad folkhälsa genom friluftsliv. Och implementeringen då av den europeiska landskapskonventionen. Ungefär 200 eller drygt 200 ungdomar har deltagit hittills under de här tre åren. Och det är ungefär cirka 15 hembygdsföreningar som har varit med. Flera har kört flera gånger. Några har haft tre grupper av ungdomar. Där då de första ungdomarna hjälper till och leder sen de nästa grupp ungdomar. Och det här har skett i samarbete med Studieförbundet Vuxenskolan, samarbetar vi mycket med. Också kommuner har varit med, ungdomsgårdar och boenden för ensamkommande och annat lokalt föreningsliv. Och det är så här som våra föreningar har hittat ungdomarna ofta. En del har ordnat grillkvällar, eller en förening i alla fall ordnade grillkvällar, annonserade på skolan. Det kom ungdomar, de grillade, pratade, och så hade de en liten grupp som gjorde en cirkel tillsammans. Andra har jobbat med, jag vet, Maggie, ni jobbade med, vad sitter där?
kommunen i Härnösand, museet Murberget i väst, förlåt? Ja, Kramfors kommun, ja, och Nora hembygdsförening. Så det har varit på olika, man har gjort på lite olika sätt. Det har varit en del media i det här förstås. Tidningen Södra Sidan gjorde reportage när Vårby Fittja hembygdsförening gjorde det här projektet. Och de ungdomarna gjorde också ett utbyte med ungdomar i Piteå. De åkte och hälsade på varann. Och det här är bara några bilder från projektet. Murat från Vårby och Linda från Piteå står och diskuterar. Det här är pojkar från Afghanistan som pimplar ute på älven i Råneå med Råneå hembygdsförening i Norrbotten. Och det här är från Bredbyn i vackra Ångermanland, Anundsjö hembygdsförening. Det var lite kort. Ja, tack så mycket. Okej, några frågor då till Gabriel och Fadi. Vi börjar med dig, Fadi. Du har varit i Sverige i 2 år, är det så? Ja, kommer 2 år, från Syrien. Från Syrien. Varför har du gått med i det här projektet? Sedan jag var i Syrien, jag är intresserad av historia och de gamla platser. Mm. Och, alltså, jag vill veta mer om vad hände här förut. Och när jag kom hit till Sverige så jag flyttade mycket. Och jag kunde inte så mycket svenska, så jag kunde inte lära mig mycket om de där platser som jag bodde i förut. Men när jag kom hit till Österåkers kommun så jag läste om det här projektet och jag förbättrade mig i svenska och språket, så jag kunde förstå och prata om det här. Så jag började gå i den här guidningen och lära mig om Österåkers kommun. Så du kan guida i Österåker nu? Ja, i Österåkers kanal, vid Slussen. Okej. Okay. Där jag gör det 2 gånger. Fåka så. Dit. Ja. Ja. Så, ja. Och Gabriel, du från Indal, utanför Sundsvall då, en bit. Ja. Vad var det som fick dig att bli intresserad av det här? Att bli en ung hembygdsambassadör? Ja. Nej, men den största delen, eller det är många som jag är släkt med som är med i hembygdsföreningen. Mm. Och då började jag hjälpa dem lite grann med spelmansstämman som hembygdsföreningen Indal. Mm. Eller vad heter det, organiserar eller ja, så här varje år. Ja. Så det är genom det jag kommer med, och sen har vi börjat jobba lite mer i skolan och så. På vilket sätt jobbar ni med det i skolan? Ja, vi började och så vet du, vi började med att vi vann en tävling som heter Skogens mästare förra året, och då sedan fick vi en förfrågan om att åka ner till Skansen och vet du, representera Medelpad. Mm. Och det var på det viset vi började med det. Det här unga ambassadör. Okej, okay, men vad har det gett er för någonting här då, Fadi? Vad har det här, vad känner du personligen att det har betytt för dig att få vara med i det här projektet? Lycklig. Lycklig? Ja. Ja. Och glad också. För att jag fick den här chansen att veta informationen om Sveriges kultur, om Sveriges kultur. Ja. Har du fått fler kompisar då? Jag har fått 2 kompisar som var med i den här cirkelgruppen. Okay. Jag kände inte förut, men vi blev kompisar och vi känner varandra nu. Så. Ja, kul. Cool. Ja. Ja. Du då, Gabriel, vad känner du? Är det här någonting som, vad har det gett dig? Är det någonting du vill fortsätta att vara aktiv i? Ja, då, vet du, man får möjlighet att lära känna många nya och lära sig av äldre genom hembygdsföreningen. Mm. Och så. Och man lär sig mycket om vad som har hänt förut och så. Mm. Om Indal och allt vad det nu är. Tänker du bo kvar i Indal, är det så du ser det? Ja, jag vet inte riktigt, men jag kommer i alla fall, om jag flyttar därifrån så kommer jag flytta tillbaka dit när jag blir äldre. Ja. Det är intressant det där. Det är ju ganska nyligen avslutad utställning som heter Hembygd någonstans i Sverige, som har turnerat runt flera år.
Där är det ju väldigt mycket videofilmer också av ungdomar som pratar om sina hembygd. Ja. Och det där är ganska, det är liksom återkommande att nästan alla vittnar om att ja, jag ska härifrån, men sen ska jag komma tillbaka. Ja. Det är spännande vilken, alltså, vad mycket det betyder för en personligen, var man kommer ifrån så att säga. Ja. Vi har inte tid att prata så mycket mer om det här. Jag tror att tiden börjar dra iväg. Vi har 5 minuter kvar. Finns det några frågor från publiken här som gäller projektet, gäller Rosby och Torbjörns film eller hur Hembygdsförbundet och Hembygdsrörelsen arbetar, hur vi ser på framtiden och så? Synpunkter, reflektioner? Dödstyst. Vi kan väl säga att det här är ju ett 100-årsjubileum som vi har egentligen jobbat med hela året. Det går inte att ha så att säga ett kalas när det är över 2000 föreningar, utan vi har ju försökt sprida firandet över hela året och försökt engagera föreningar i så stor utsträckning som möjligt. Och det här är väl så att säga ytterligare tillfälle lite grann att uppmärksamma hembygdsrörelsen. Och dess betydelse, det handlar ju väldigt mycket om det lokala engagemanget. Och det är starkt. Det är ju så. Jag menar, även landsbygden och Sverige förändras ju hela tiden. Människor flyttar och är rörliga. Men det är väl just det man också lär sig när man studerar historia. Det är ju inga nya företeelser. Och det har ju varit naturligt att reflektera lite grann kring, ja men, vad var det för situation för 100 år sedan då som föranledde bildandet av samfundet för hembygdsvård som det på den tiden? Ja, herregud, alltså, det var världskrig, det var en enorm urbanisering, det var 1 miljon människor som hade migrerat till Amerika, det var flyktingströmmar. Det var liksom enorma påfrestningar på samhället och det ger lite perspektiv på det. När man tänker på de utmaningar som vi står inför idag. Men du hade en fråga. Kommentera lite grann eftersom du ville få lite medverkan från publiken här. Ja. Och jag heter Margareta Bergvall och jobbar på Länsmuseet Västernorrland. Och jag har varit involverad, som Victoria pratade om just, i bland annat det här projektet Ung Hembygdsambassadör. Och det jag ser från mitt perspektiv, från Härnösand, är att det är väldigt många hembygdsföreningar som engagerar sig, precis som vi har hört här nu från Harads, i asylmottagande, flyktingmottagande, och bedriver fantastiska verksamheter. Och det är alltså det civila samhället, det ideella samfundet, som gör de stora insatserna som samhället inte klarar av. Vi har exempel från Resele, vi har Nora, vi har många olika platser. Och det jag tror gör hembygdsrörelsen så himla bra för det här är bland annat därför att det är icke-konfessionellt, det är opolitiskt och det är väldigt platsbundet. Och det är väldigt lätt att enas om att vara på en plats och att få ett engagemang för en plats, även om man är ny eller om man är gammal och har funnits på platsen väldigt länge. Och jag tycker att det här är väldigt stort egentligen och att behöver uppmärksammas, för det är på det medmänskliga planet och det är inte så yvigt liksom. Ja, jag tror det var det jag ville säga. Det tycker jag var ett jättebra avslut på det hela, och nu klockan 11, så att jag får tacka så hemskt mycket för att ni deltog också från som unga hembygdsambassadörer. Tack ska ni ha. Tack så mycket. Nej. Tack. Stopp. Vi måste få ett litet minne med er här. Tack så mycket. Och tack så hemskt mycket. Tack så mycket. Jättespännande. Vi fortsätter delvis på samma spår om en kvart, då vi ska höra hur man på Värmlands museum och Filipstads kommun i Långban har arbetat med kulturmiljö och nyanlända med stöd av Riksantikvarieämbetet. Men vi tar en kvarts bensträckare och smälter här och kom tillbaka med nya krafter.